Sådär, då kör vi. Hej och välkomna, jag heter Anton Axelli. Och den här veckan så är jag på snowcamp med de här härliga kidsen. Hej, har ni kul eller? Ja! Jag hoppas det, för att jag har haft det svinkul. Vi är mitten på veckan och vi har massor kvar att lära oss. Så att, nu börjar vi. Nu kommer filmen rulla helt enkelt. Tror du den blir bra? Ja, jag hoppas det. Vi syns! Kolla hit då, Anton.